Det är värsta, bästa tennis. Pass. Nej. Du är galen, lille man. Du, är det du som är Björn Borg? Nej, inte på pappa. Är du galen? Du är stöttbild. Pappa! Pappa! Akta dig vad man slår. Nej. Du är duktig. Whoop. Nej, akta. Du är helt vild ju. Du är Björn Borg. Han skickar det dem. Vänta. Snart får man säga snitt. Så. Ja. Försiktighet. Det ser ut som du ska döda ballongerna på något sätt. Du? Akta din mamma. Pappa. Spelar du tennis? Tennis? Tennis. Har du ett racket? Racket. Får jag se på ditt racket? Jag får se. Åh, wow. Nej.